Det finns olika sätt att jobba med förändring. Antingen så kan man bara skicka ut tekniken och säga här är den, sätt igång och jobba. Eller också kan man jobba för att skapa en lust och en vilja att ta till sig olika nya arbetssätt. Så vi har tre principer för hur vi vill att man ska ta till sig tekniken. Och det är att man faktiskt ska vilja det här. Att det känns roligt att jobba på det här sättet och att det är någonting som man gör tillsammans. Att man förstår vad det är för någonting som jag kan ha nytta av. Och det andra är ju att man kan. Både att man har den kompetens som behövs, men också förstås att tekniken fungerar. Och sen den tredje aspekten utav att kunna börja jobba på nya sätt, det är faktiskt att man upplever att man får. Och det kan handla om både strukturer och kulturer. Alltså det kan finnas regler som gör det svårt att jobba på nya sätt, som motverkar det. Och det kan sitta i väggarna, den berömda kulturen, som gör att vi kanske inte vågar ta till oss nya arbetssätt. En av de saker som jag verkligen brinner för, det är ju att vi får till en digitalisering, en förändring av vårt arbetsliv som människor mår bra av. Och då måste man få vara med. Man måste få vara med och utforska hur ska vi jobba digitalt och vad innebär det? Vad innebär det för mig? Vad innebär det för dig? Alltså vi behöver prata om de nya arbetssätten. Så kan vi bidra till det, då känns det gott i magen för mig. Vi vet att ni är jättemånga där ute som snubblar i det här och inte vet hur man ska ta sig an det. Men vi har gjort det här många gånger och vi vill så jättegärna vara med och stötta er. Så ta jättegärna kontakt med oss, så pratar vi.